God morgon internet. En sak idag ska handla om paniken igår kväll. Jag vet inte om du märkte det ens, men jag som har väldigt många internationella vänner i sociala medier och som reser mycket och där liksom Instagram och Facebook Messenger och sådär, det är livlinan hem till familjen. Så blev det väldigt uppenbart igår kväll att någonting var trasigt. Det gick inte att skicka vissa poster på Facebook Messenger och det gick inte att posta bilder på Facebook. Det var it's a mess helt enkelt. Och det visade sig så småningom att det var ju faktiskt så att de hade tekniska problem. Hela Facebooks backbone, alltså Facebook och WhatsApp och Messenger och Instagram och allting hade rejäla problem under en period igår. Och då är det ett par saker som slår mig. Det första är ju hur, åtminstone då i min kontext av väldigt många av dem som jag umgås med är väldigt digitala. Hur stort det här blev och vilken panik vi kände för det. Och till och med människor som jag vet ofta argumenterar emot sociala medier och tycker att det där är mest skräp upplevde sig helt plötsligt som offer och rasade över att de här gratistjänsterna inte levererade på det sättet som man hade skäl att förvänta sig. Det är den ena reflektionen att vi liksom, vi är inga victims skulle jag säga. Anyway, den andra reflektionen det är hur, vad ska man säga, eftersom det nästan alltid fungerar klanderfritt så blir det här en väldigt stor sak. Och jag kommer ihåg de tidiga dagarna på Twitter till exempel när vi konstant fick den här fail-whalen, den här konstiga valen som dök upp och deklarerade att saker och ting hade gått snett på Twitter. Så mycket tekniska problem de hade i början och så relativt sällsynt det är idag att det honkar i de här tjänsterna, utan det är faktiskt ingenjörskonst av rang att det lirar så bra som det gör. Och en tredje reflektion det är då var man tar vägen med det här någonstans. Jag menar om man lever i ett Facebook-universum med WhatsApp och Instagram och Facebook Messenger och alla de tjänsterna går ner. Vi pratar ju om att integrera dem ännu hårdare här nu framöver, men om alla de tjänsterna går ner, var ska man då ta vägen och fråga om saker och ting funkar? Och det jag kunde se igår, det var att väldigt många vände sig till Twitter. Twitter exploderade, det var trending topic runt det här på Twitter igår. Men det finns faktiskt en tjänst som jag skulle vilja tipsa om som heter downdetector.com. Alltså nerdetektorn.com, downdetector som är ett ord.com. Och det är en tjänst som konstant monitorerar alla de här stora nätverken, alla de här plattformarna och tjänsterna som vi är beroende av. Och helt enkelt känner av och detekterar både automatiskt och mekaniskt men också genom användarrapporter att nu är grejerna nere, nu fungerar det inte som det ska. Och det är ju jäkligt skönt att veta att it's not me, it's you. Alltså det är inte min uppkoppling eller min dator eller min telefon eller den senaste uppdateringen som jag gjorde som har ställt till det här och gjort att jag inte kommer åt tjänsten, utan den är faktiskt nere hos hosten, hos världen. Och då kan man liksom, då kan man lite grann i alla fall få frid i sinnet och lägga felsökandet åt sidan tills man då får besked från Down Detector att den är uppe igen. Så här, tre funderingar. Det ena är hur inbäddade vi är i de här ekosystemen och hur viktigt det är för oss att det fungerar. Det andra är vilken fantastisk utveckling vi har gått igenom där det en gång i tiden var så här att vi blev nästan mer förvånade om tjänsterna fungerade än att de inte gjorde det. Och idag så drar vi en säkring när de för en gång skulle inte fungera. Och tänk nu, vi pratar ändå 2,4 miljarder användare på Facebook, bara 1 miljard på WhatsApp. Och skiten funkar nästan alltid. Och den tredje funderingen då, det är det här med var ska man ta vägen någonstans. Så då kan jag rekommendera Down Detector. Det finns säkert jättemycket mer att reflektera runt detta, men jag är mitt i en leverans för Lufthansa så jag måste springa tillbaka till mitt gäng nu. Men vi ses imorgon igen.